Hej, jag är en glad men förtryckt tjej på 16 vintrar. Jag gillar kaniner, kakor och High School Musical. Min favoritartist är My Chemical Romance, fast jag lyssnar på soundtracket till High School Musical i smyg. Jag tvingas hänga med ett gäng som inte respekterar mina drömmar om att få bli en i High School Musical. Jag vill bara försvinna när jag är med dem. Jag står inte ut med mitt liv längre. Jag behöver en riktig kompis. Det jag söker tycker också om High School Musical, och inte bara för att Zac Efron är snygg. Vi måste kunna prata om viktiga saker, såsom livets mening och High School Musical. Puss och kramisar, Elisabeth. Vad fan är det där för hund? Hjälp! Har du varit där nere? Där nere. Okay. Den finns inte, va? High School Musical. Ryan är så snygg. Jag tycker Zac Efron är snygg. Va? Men han är ju det. Ja, lite kanske. Va? Jag har sett på honom, Rickard. Det vill man så göra. Play. Tack. Vacation. The party. Popcornen var ju kalla, men man kan inte förvänta sig mer av dig. Får jag sitta där? Nej, för här ska jag mitt popcorn gå. Okej. Sara? Sara? Jag heter inte Sara, jag kör Pay och jag är skolans bästa musikalartist. Vem är du? Elisabeth. Elisabeth? Du har tömt dig någon som är här. Från och med nu heter du Lissi. Vad gör ni? Vi har varit en skolmusikal, jag har huvudrollen. Åh, jag älskar musikaler, får jag vara med? I want fabulous, that is my simple request. All things fabulous, bigger and better in this. I need something inspiring to help me get along. I need a little fabulous, is that so wrong? Ja visst! Åh, tack! Vilken roll får jag? Den enda som finns kvar är som bakgrundsdansare, men det funkar väl. Kom, ska lära dig stegen. Vem är det? Det är bara min dumma bror. Vadå? Han dansar bra. Gör så här. Va? Kan du lära mig dansa vals? Jag spelar för andra laget. Va? Jag har just kommit ut ur garderoben. Va? Jag är homosexuell! Så om det var en nyhet.
Vad bra du var! Du är jätteduktig! Ja. Du har verkligen utvecklats. Vem tycker att Liz ska få huvudrollen? Det tycker jag. Jag med! Jag också! Tack! Grattis, du var öva. Vad höll du på med? Jag hörde att det är mitt lag nu. Nej, det är en lögn. Vet du vem som har spridit det? Nej, men kolla med Gabriella. Hon brukar veta sånt. Men vi har faktiskt en show att framföra nu. Kom igen. Jag tänkte säga till dig tidigare, men jag hittade dig inte. Men vad var det? Det var Sharpay. Hon gick ditåt. Men fan tror jag att det är som sprider rykten om mig? Jag har inte gjort något. Jag vet att det var du. Varför? Men jag gjorde det för att du var mycket bättre än mig. Jag hatar dig. Jag hatar dig jättemycket. Hallå? Vakna! Hallå? Hallå? Men vakna då! Kom igen, hallå! Du är så jävla falsk! Va? Vad är det med Elisabeth? Jag heter inte Elisabeth, jag heter Lissy! Ut mitt hus! Kom nu, gänget! Hallå! Fan, bra! Asbra! Skitbra! Så väntar vi dit nu. Eller du har ju hon det. Glömde dem i emo-världen. Men fan tror jag att det är som sprider rykten. Jag har inte gjort det ens. Vet du vem som sprider rykten om mig? Agnes. Vad jag säger. We'll be right back.
behöver några skor på mig.